Sandra Dahlberg Klimfjäll här. Har du mens eller? Ja, det är ju vad vi tjejer får höra lite nu och då så fort vi är lite sura eller griniga. Till exempel om någon har betett sig illa eller trängt sig i en kö eller något. Jaha, så har du mens eller? Ja, är jag tjej eller? Ja, men då har jag väl antagligen mens ända tills dess att jag inte har det. När jag inte har det, då är jag fortfarande en tjej. Okej, kan vi släppa det här då? Fast om jag bara är lite sur och griner när jag har mens, då ska du nog faktiskt inte klaga så mycket. Kom tillbaka och var missbelåten ungefär en vecka innan mens. Då har du fog för det. Jag hatar att ha PMS. Och jag fattar att folk hatar mig när jag har PMS. PMS står för premenstruellt syndrom, men det förklaras nog bäst med... Ta för åt helvete och glasögon och glas! Exakt. Fast enligt uppslagsverken så förklaras PMS med humörsvängningar, att brösten spänner och att man kan få ett lite ökat sötsug. Tro mig, det är ett understatement. Några dagar i månaden förvandlas en blid och vän människa till ett tvättäkta, komplett monster. Hur har ni haft det i skolan idag? Ja. Mm, vad härligt. Vad fick ni för mat där? Ja, vad fan? Jag kommer inte ihåg. Kommer inte du ihåg? Det är bara några timmar sedan. Hade du gympa idag, Shanti? Ja. Du, hade du handduken med dig? Jag glömde det. Tredje handduken den här. Du kan få kaffe och mjölken. Mm. Mjölkförpackningen är ju tom. Vem har ställt fram mjölkförpackningen utan någonting i? Va? Ja, jag har ingen aning. Ja, men det är ju någon av er som har ställt fram den, annars skulle den ju inte stå här! Vad är det för fel på er? Fattar ni inte? Ni måste ändå fatta att ni kan inte hålla på och ställa fram mjölkförpackningen när den är tom! Va? Ni fattar väl det? Är ni helt dumma i huvudet eller? Va? I vanliga fall så är jag en snäll och lite konflikträdd tjej. Men när jag har PMS, då transformeras jag till en blodtörstig psykopat som söker konflikter. Hela den här lådan. Jag fick till hela lådan. Vänta. Ursäkta. Nu hade vi den där. Som att jag bryr mig, den har samlat till alla. Inklusive leksakerna. Nej, de här leksakerna är faktiskt bländas. Ursäkta, hur gammal är du? 10, hur så? Ja, blända här är 1 och det är hennes spade, okej? Okay? Ja, men som att jag bryr mig. Allvarligt talat. Kommer du hit och ta saker från en 1-åring? Va? Vad är det för fel på dig? Vad är det för fel på den där ungen? Kommer du här med glasögon? Glasögon! Hon skriker, hon skriker! Fegis, gå bort här bort! Metamorfosis är hela processen hur ett ägg slutar som en fjäril. Den mest ovanliga och komplicerade delen av metamorfos är puppastadiet, när larven bildar en kokong, genomgår fantastiska förändringar och sedan blir till en fjäril. Det är fruktansvärt ju! Den är alldeles ensam och instängd där i ett mörkt vadderat rum, alldeles själv! Det är ju fruktansvärt! Mamma, det kommer ju bli en fjäril sen, tänk på vad häftigt! Och så flyger iväg för sin frihet. Och man är jätterädd att den ska ramla ner och dö istället. Så mamma. Jag är inte ledsen. Men snälla älskling. Din usla råtta, hör du det? Jag hittade honom i sanden där kvittot. Och jag såg att du hade köpt 2 stycken Budapestrullar. Jag vet att du är otrogen för oss. Och jag vill aldrig se din fula tryn igen! Du kan dra åt skogen! Vad äckliga kuddarna du köpte, den stinker din sura hårbotten! Det är den jäkla tekniken, ta för den! Flyg! Du blir så irriterad! PMS har gjort mitt liv till ett helvete. Jag vill skiljas från min man varenda månad. Du vet, han smaskar så mycket. Så jag kan inte tänka klart. Och hur han smäller in skeden i tänderna varje gång vi äter soppa. Jag vet inte hur jag ska orka längre.
Skulle jag kunna få låna lite socker? Det är slut. Här får du inte stå. Men här har jag ju alltid brukat stå. Vad du inte förstår iväg med det här får du inte stå. Jag både hoppas och tror att det kommer komma massor med mediciner och hjälpmedel så att det blir lite lättare för oss PMS-människor. Men fram tills dess, snälla, nära vänner, familj och omgivning, ge oss PMS-häxor lite space. Var extra snälla mot oss fastän vi är lättretliga, nästintill överjävliga och ganska jobbiga att leva med. För att så här är det. Det är nästan lika jobbigt att leva med kunskapen och vetskapen om att man har varit ett komplett arsle. Hur ter sig dina PMS-uttryck? Skriv i kommentarsfältet. Hej då!